Då är vi live. Välkomna till en up-to-date med mig och Axel. Vi ska ta lite tempen på börsen, denna bullåterhämtning som vi nu har sett de senaste veckorna. Är den rimlig? Nu går vi snart in i en rapportperiod. Vad ska vi tänka lite om det? Plus att det är dags att ta lite påskledigt. Men först, hur är läget med dig, Axel? Det är bra. Det händer fortfarande väldigt mycket, så man får ju se till att hänga med i svängarna. Under tiden vi satt och pratade och vi skulle förbereda för här i sändningen idag, så har vi en presidentkandidat som helt plötsligt hoppar av. Så att det gäller att vara med i snabba svängar just nu. Ja, och då är det inte Trump vi pratar om, utan Bernie Sanders. Det är Bernie Sanders. Han väljer att lägga ner sin presidentkampanj. Han var ju inte en av de starkaste just nu i alla fall. Jag tror att han var nere på ungefär så där 5% sannolikhet att det skulle bli honom. Utan nu står det ju mellan Trump och Biden. Yes. Och faktiskt så är än så länge sakerna i favör för Trump. Det här har vi nästan glömt bort lite, men det är ju bara i november så kommer det vara ett amerikanskt presidentval. Mm. Så att typ så fort den här coronan har lagt sig så kommer vi nog se ganska hetska kampanjer dra igång. Mm. Och det är väl rimligt att anta att man kommer återkoppla en hel del kring hur hanterade man den här coronakrisen. Och det kan ju även få en viss effekt. Men vi måste komma ihåg att mycket av det vi ser och hör här ifrån europeiska medier, det kan ha vissa vinklingar, så att man ska inte tro att Trump är hatad av alla, även om det finns starka känslor som rör upp kring honom även i USA. Men så är han faktiskt ganska omtyckt av väldigt stor del av befolkningen. Så det ska bli otroligt spännande att följa. Mm. Jag kommer ihåg där presidentvalet när motkandidaten var Hillary Clinton, att hennes liksom följarskara var ju kring kusterna liksom, och i de lite större städerna, och sen så hade ju Trump i princip resten av landet. Han förlorade ju den populära liksom popular vote i siffror mest mätt då, men han blev ju president trots allt. Det blir spännande att se. Jag har läst lite nu hur så här, det har ju kommit till bli några nyheter om det, att man flyttar fram lite primärval och såna här saker. Framför just för coronan, så det förmodligen blir inte så, men det kan ju bli så att faktiskt valet skjuts upp. Ja. Jag tror Trump sa idag senast då att han inte kommer tillåta poströstande, för att han då tror att det kommer bli fraud om det tillåts. Så att det kan vara intressant att se och följa förloppet kring valet. Nu är väl att Bernie droppar ut positivt för börsen så sett. Han är väl inte Wall Streets kanske. Han älskar väl inte Wall Street så att säga. Nu som du sa det, han var ju inte så långt upp i polsen, men det kan ju ha en viss positiv påverkan så sett. Ja. Nej, men jag kollade lite på, det finns ett verktyg som heter Predict It som mäter just, det är en bettingtjänst som bettar på vem som kommer att bli presidentkandidat. Det är ganska jämnt skägg mellan Trump och Biden, men när jag kollat senast så har det pendlat lite fram och tillbaka, och det tycks ändå se ut som att Trump stärker sin position i och med den liksom ganska handfasta retorik som man nu då har slagit över till och verkligen vill se till att stävja den här coronaspridningen. Så att det finns väl anledning att tro att det kommer att bli ganska så kraftiga uttalanden kring det här presidentvalet hela vägen fram tills vi har val. Så att så fort coronavolatiliteten är över så finns det kanske annan volatilitet och se fram emot på börsen. Mm. Jag tror absolut att väljarna kommer bedöma Trumps hantering av coronan ganska så rejält när de väljer vem de röstar på faktiskt. Ja. Men det här är ju först i november. Väldigt mycket kan hända fram tills dess. Tar vi och kikar lite på börsen, vart vi står just nu. Så blickar man tillbaka kring så där 16 mars när vi hade lite bottenkänningar. Därifrån sett så har ju börsen rusat 15% upp. Och blickar man ytterligare lite längre tillbaka med hela 2019 i bagaget, så är vi faktiskt uppe på liknande nivåer som vi såg under förra sommaren.
Så att man har ju ändå tagit igen en hel del av det tappet. Det är fortfarande en bit kvar hela vägen upp till där vi befann oss. Men det finns så här riktigt starka euforiska känslor, tänker man. Men jag får ändå känslan av att det är ganska avvaktande läge än så länge. Det är ju inga jättestora volymer. Eller vad tänker du, Axel? Nej, alltså det... eftersom det som du säger där, det är inte lika mycket volym i den här uppgången som det har varit. Det känns som att det är som du säger där, det är avvaktande. Man vet inte riktigt vad som händer. Nu har det ju varit liksom lite positiva signaler kring smittspridningen. Att det är många regioner som har förmodligen eller ser eller närmar sig en topp i det här. Men det är fortfarande så att hur mycket kommer det att påverka företagen när kvartalsrapporterna duggar in här? Kommer det vara så att oj, herregud vad dåligt det har gått? Och så tar börsen på sängen och så går vi rakt ner. Eller är det så här, ja men det var ändå ganska okej. Vi har diskonterat in det här och lite ett till lite halvdåligt kvartal. Och så nu tittar vi framåt istället. Det kommer bli dubbelt så hög tillväxt nästa år. Liksom. Ja. Det är ju många olika sådana här att... Alltså varenda dag läser man nyheter från något institut som är så här, det här kommer vara den värsta recessionen sedan 2009, det kommer vara värre än 2009 och det kommer vara riktigt hemskt och sådär. Så att jag känner att jag har varit, vi har pratat om det tidigare, att jag har sagt så här, att vi ska gå ner mer, men allting förändras ju hela tiden beroende på vad som, hur det ser ut med viruset. Ja. Jag menar, de har ju... flera olika modeller på så här, här är worst case, här är vad vi tror och här är liksom best case. Best case så kan vi börja liksom öppna upp landet snart. Worst case så kanske vi får vänta en månad till. Och det kan ju ha så många fler spridningseffekter att ja, men företagen har ju faktiskt kanske gett lite extra lön till sina anställda men kommer sluta med det nu för att det var då de tänkte att det kanske börjar igen och då har man helt plötsligt fler som blir arbetslösa eller varslade. Ja. Så att det är många faktorer och jag är fortfarande så här, min strategi var att jag skulle köpa lite grann hela tiden. Jag fortsätter att vara det, jag är lite mer försiktig nu för att jag vet inte riktigt vart vi ska. Så just nu så, man vill liksom se någon, man vill ju se någonting fundamentalt som liksom finns och kan bygga upp den här lilla studsen vi har. Typ ett vaccin eller liksom så här riktiga tecken på att ja, men här är ett land som har öppnat upp sin ekonomi igen. Här det fungerar, det blir inte en till smittovåg. Det är något sånt konkret som man kan säga, okej, men det här är okej. Det kommer ta ungefär så här lång tid. Liksom någonting i den stilen. Ja, och det är ju det marknaden söker efter. Det finns ju anledning att tro att vi kommer ha en ganska stark rusning när väl allt det här lägger sig. Dels då att vi går tillbaka till något normalläge. Men också att vi i det normalläget har i ryggen flera tusentals miljarder kronor och dollar. Ja, inte tusentals miljarder kronor, men väldigt många miljarder dollar och valutor i stimulanser. Mm. Ja, och jag menar, don't fight the Fed. Det är ju sen gammalt och det tycks ju bevisa sig ännu mer om man bara tänker där vi hade bottenkänningar och därefter har man ju sett de här stimulanserna komma in i marknaden. Mm. Ja, men det är just de där riktigt handfasta positiva nyheterna som man letar efter. Vi får väl se om rapportsäsongen kan bjuda på lite sånt. Mm. Jag tror ju att vi kommer kunna se lite spretningar här. De flesta bolagen har ju tagit stryk under den här coronanedgången. Mycket på grund av att marknadsrisken blev fenomenal. Men sen är det ju en hel del bolag som återhämtat sig ännu mer. För att man insåg att okej, vänta nu, det här var ju inte alls drabbat i den utsträckningen utan till och med kanske gynnades. Ja. Och ett intressant fenomen är ju att en hel del bolag tycks ju tidigare lägga sina rapporter. Egentligen så kommer vi gå in i rapportsäsong först om typ 2 veckor. Men en hel del har faktiskt skjutit fram, tidigare lagt det, hitåt då sett. Så att vi har haft några rapporter redan den här veckan. Det kommer ju komma in några imorgon den 8:e. Yes. Och sen även några nästa vecka. Har vi några som vi vet som redan har tidigare lagt? Ja, jag brukar göra en sån här liten grafik varje söndag med en kalender och vad som kommer hända under veckan. Och i söndags så var det bara Xvivo och Cellink som skulle släppa sina rapporter imorgon. Men nu har även Softronic, Profilgruppen, BE Group och OEM flyttat fram sina rapporter till imorgon. Så att det kan vara intressant att se faktiskt
varför de flyttar fram, vad är det liksom så här, vill de berätta hur det ser ut, vill de ha lite mer vad som, det kan bli väldigt intressant att se de här tidigare lagda rapporterna, vad det faktiskt, varför de gör det och vad det innebär liksom. Ja. Och dessutom få verkligen läsa alla de här vd-orden där man får en känsla för hur mår faktiskt bolagen, och så kan man nog säkert få en liten konsensusbild av vilka sektorer är verkligen hårt drabbade, vilka är mindre och vilka har inte alls berörts negativt av det här. Det är i alla fall någonting jag kommer att ha extra utkik över de här kommande veckorna när vi får se fler och fler bolag lämna rapporter. Delvis så tror jag kanske att en del känner lite lätta skuldkänslor, att man har kanske inte varit jättekommunikativ i den här nedgången. Alla blev vi ganska tagna av den, och en del bolag har inte hunnit rapportera ut än vilka effekter det här har fått. Så då kanske man väljer att tidigarelägga det, bara så att se till att marknaden är informerad. Ja, men det är liksom så här, som vi har pratat om, och som jag menar, de kan inte, företagsledarna kan inte spå i framtiden. Allting är ju om ett virus som ingen riktigt vet vad som kommer hända. Liksom det är svårt att spå, så att jag förstår att man inte kunde ha varit så här, vi vet inte riktigt än. Man ser ju många kommentarer från vd, så här, okej, vi går ut med det här, så här ser det ut fram tills nu, vi kan inte se hur, vi vet inte hur impacten blir framöver. Det är samma sak när du och jag pratar om det här, liksom, vi kan ju ha våra tankar och idéer, men man kan liksom inte uttala sig riktigt helt heller, för att jag är ingen läkare eller smittskyddsexpert. Jag är liksom så här, det är mina observationer som man kan typ förlita sig på liksom. Ja. Så det är så svårt. Jag menar också det här typ Italien och Sverige grejen. Det är kulturella skillnader som påverkar också hur viruset sprids i landet. Ja, det finns mycket faktorer som påverkar just nu, så att jag kan förstå att som företagsledare att det är jättesvårt att genom prognos för hur det påverkar sitt bolag. Ja, de som har haft guidningar har ju väldigt ofta dragit tillbaka dem på grund av det osäkra läget. Jag tänker i alla fall att för den som vill vara lite mer aktiv, så gör man nog bäst i att se till att följa de här rapporterna. För där kan det bli lite kraftiga kursrörelser, både uppåt och neråt, beroende på hur mycket de här bolagen återhämtat sig, som kanske ändå är i epicentret. Då kan det finnas en del nedsida. Och sen finns det ju de här bolagen som kanske inte ens drabbats särskilt mycket, eller till och med kunnat gynnas av det. Se om det finns ytterligare lite uppsida i dem. När det gäller de här siffrorna, jag tror att USA släppte väl siffrorna att den hade sin dödligaste dag hittills idag. Kom siffror från England nu, och de har väl typ 950 dödsfall och sånt där. Någonstans höga hundratalen. Men det kommer ju även därifrån att så här, de börjar se så här, som Trump körde, light at the end of the tunnel. Så vi får hoppas på det. Nej, men för vi kan väl ändå börja ana ganska mycket avstävjande av det här i Europa. Ja, det anas ju en optimism liksom. Men det är ju själva, först så ska vi ju slå, vi ska ju liksom klara av virusgrejen, men det är ju inte allt liksom. Sen så ska man ju defibrera en ekonomi liksom, starta igång allting igen från vissa ställen därifrån noll. Det gör man ju inte i en handvändning heller. Och jag vet inte vilket flygbolag, eller om det var så här IATA, alltså airline, deras branschorganisation, att det kommer ta liksom till slut av 2021 innan flygandet är normalt igen. Så det kan ta lång tid innan allting snurrar igång. Och alla fabriker som har ledtider i sina komponenter och underleverantörer. Det finns anledning att vara fortsatt ganska så bevakande och bejakande av vad som händer. Mycket jag undrar också, ja, alltså jag tänker också på en sak med hur det kan vara bra att tänka på det här för företagen i framtiden, för att man kör ju sådana här verksamheter så smalt. Du kör ju så här just in time med lagerhållningen, att du köper in så lite så att du verkligen precis hela tiden har det du behöver. Och hur skört samhället är när det blir leveransproblem, att det är så många företag som får stänga ner direkt för att bara, vi kan inte producera mer för att det är slut liksom. Ja. Och likviditetsbuffertar. Exakt, och typ varor och sånt där. Så det blir kul att se hur, om det nu är så att det förändras, att man försöker faktiskt vara lite försiktigare och man kanske tar hem lite mer saker så att man inte är så beroende av återkommande liksom leveranser hela tiden.
Ja, och vill man vara lite så där spekulativ också så kan man ju tänka sig att många stater kommer att öka sin beredskap för eventuellt liknande typer av händelser framöver. Det kommer nog många i alla fall kravställa att man ska göra. Då kan man fundera på vad är det för typer av tjänster och produkter staterna nu då kommer att behöva bunkra upp i högre utsträckning på. Vilka processer kommer de behöva dra igång för att säkerställa att vi är snabbare på bollen nästa gång? Det kan ju vara en del vinnande sektorer som går ur det. Nu är det förmodligen en framtid, för nu ska vi ta oss igenom det här och nu. Och sen så kan vi nog börja fundera på vilka preventiva åtgärder vi kan göra framöver. Men en sista avslutande påminnelse, det är påskhelg på ingång. Imorgon den 8:e, då är det ju halvdag på börsen, så stänger vi 13:00. Fredag och måndag är ju stängda handelsdagar. Så att snart går vi dessutom in då i en ganska lång återhämtningshelg efter de här kraftiga börsveckorna som har varit. Så att det ska bli lite skönt också. Nu blir det förvisso mycket hemmahelg, men likväl lite trevligt och inte behöva Ledigt se ändå. kraftiga rörelser uppåt och neråt. Men det kan man ju också ha med sig att det kan ju hända ganska mycket nyhetsmässigt under de här 4-4,5 dagarna som sen då ska prisas in på tisdag nästa vecka. Sen kan man ju tillägga också faktiskt att det är i Köpenhamn och Oslo håller helt stängt imorgon. Det är Stockholmsbörsen som kör halvdag. Ja. Bara om man har någon aktie där. Ja, det är bra. Och alla är ju stängda på fredag och måndag, eller hur? Yes. Snyggt. Jag tror att vi säger signing out. Nu ska vi ta kväll också. Och lycka till med halvdagen imorgon. Så ser vi till att hålla er fortsatt uppdaterade när saker händer. Så prenumerera på YouTube-kanalen så får ni alla våra klipp vi gör framöver. Nu säger vi trevlig kväll, eller hur Axel? Glad påsk också tycker jag vi får hälsa. Och glad påsk framför allt. Glad påsk på er och glad påsk på dig Axel. Samma. Ha det bra.